Susan! Hej och välkomna till ytterligare en video där Vidde visar screenshots och pratar om saker i streamen som Sims-teamet la ut. Så nu ska vi se, klockan är nu 09:52. Nej, jag spelar in där, bara så ni vet. Och här har vi Apache, den nya, där ska jag peka. Peka på fel skärm. Den nya Scarecrow, vad heter det? Väderskrämma. Fågelskrämma heter det. Och alltså, jag gillar inte sådana här riktigt. Men om man vill använda den så verkar den vara väldigt praktisk att ha. För du kan fråga om gardening tips. Jag antar att det ökar ens gardening skill lite grann. Kan du prata med honom och då får du en relation till honom. Oj, vad står det här? Unlocked Scarecrow outfit. As a thank you for the nice conversation, Patchy has given Lita a Scarecrow outfit and Scarecrow hat that is now available in Create a Sim. Tack så mycket. Så alltså, då kan man klä sig som honom. Spännande. Man kan också, jo, om man blir väldigt bra vän med honom, då ska han tydligen kunna, så här, mitt i natten eller någon gång, så går han runt och hjälper en i ens trädgård. Ja, det är ju bra. I guess. Examine Scarecrow. Jag vet ingen aning om vad som händer då. Kanske ingenting. Check pockets for seeds. Och tydligen, de gjorde det i den här streamen och då fick de en potatis. Potatis! Så, ja. Jag vet inte, jag är ju alltid så här, är det fusk? Är det fusk? För saker som gör spelet alldeles för lätt börjar jag se som fusk. Alltså inte fusk så att jag blir sur på andra när de använder det, utan att jag bara är restriktiv med att använda det själv. Här stod de och hon, den här Simgurun, som jag tyvärr har glömt vad hon heter. Hon hade skrivit beskrivningen av den här, som hon läste det. Storytime. Gå och kolla på streamen, för tydligen har ju Pixelaid lagt upp den och den finns säkert på Twitch också, jag vet inte hur det funkar. Det var en fin berättelse, men jag läste nästan aldrig om det. Så, ja. Scouts. Jag var orolig, eller jag hoppades nästan på det, jag vet inte riktigt. Jag undrade ifall det bara var barn som kunde vara scouter. Alltså på ett sätt så vill man ju att det ska vara så, för att man ska få mer fokus på barnen. För jag kan ibland bara känna att jag, ja, det är något barn som gråter utanför. I alla fall, jag kan känna att jag bara väntar på att barnen ska bli tonåringar så att jag kan börja spela med dem. Så det är bra med saker som bara är för barn, som jag måste skynda mig och bry mig om. Men som med Void Critters kan ju bara barn använda och jag använder det nästan inte alls. Så att, nej. Men i alla fall, med scouter så är det både barn och tonåringar som kan vara det. Så det är kul och det är tydligen som typ ett jobb. Så man får typ som en karriär. Alltså de använder samma funktionalitet som när man har en karriär. Så det är spännande. Och det fanns olika badges. Här står det Scouting Badge Board. Jag undrar om man får en sån när man går med scouterna. Passar det? Vad står det då? Ursäkta, nu kommer jag böja mig ner för jag ser inte. To progress throughout the scouting ranks, scouts must perform good deeds to earn different scouting badges. Scouts can use the board to check their progress and to receive badges when they earn them. Ja, okej, okay. Det stod inte så mycket. Det visste vi redan, typ. Här kan man, valen på den är View Badge Progress, Collect Badge, Put in Inventory, Collect Badge. Undrar om man får någon sån här fysisk, eller ja, i spelet, grej om man gör det. Här verkar det bara som att det finns 9 stycken badges. Men det är i alla fall Arts and Crafts. Och det är antaget det är liksom måla och sådär, kanske. Och andra kreativa grejer. Civic Responsibility. Den har hon gjort färdigt här. Så det var därför hon kunde
collector badge. Och när, det enda jag såg var att om man krattar löv så är man civic responsible. Give back. Är det här? Nej, det är nog, det var inte recycling, utan det var, det är någon så här välgörenhet typ kanske. Good deeds, jag undrar hur man uppfyller den. Undrar om man kan få veta det. Keep fit, det är väl liksom träna och så. Outdoor adventurer, undrar vad man behöver göra för att uppnå det. Jag kan ju känna att det är säkert att man typ samlar grodor och sådär. Och kanske fiskar och sånt annat som man kan göra i Granite Falls. Mina simmar kommer vara tvungna att åka till Granite Falls jättemycket, känner jag. Vad står det? Scholarly aptitude. Jag antar att om man får 5 i betyg så får man den här. Sociability. Det har hon inte gjort alls. Så det är kanske inte bara att prata med människor. Har hon inte pratat med en enda människa i hela sitt liv? Kanske precis skapad. I alla fall. Young scientist. Ja, då får man väl använda det här experimentbordet, antar jag. Undrar om det finns andra sätt att öppna det också. Kan man fråga sig. Jag håller på och renderar en video samtidigt. Så det är därför min dator tänker en massa. Men det går säkert bra ändå. Jag får säkert fixa synken sen. Men det löser vi. Det är enkelt. Här står det. To earn this badge, perform scientific activities like computer programming or using the microscope and telescope. Aha, och inte det bordet då? Mm. Eller? Ja, det märker vi. ja, jag skulle vilja ha ett mindre, både mikroskop och teleskop. Alltså de är ju skitstora. Alltså jag vill ha så här, du vet, normala som man har på ett bord. Ett mikroskop som man sitter och tittar ner i. Kan jag få det? Tack. Inte så stor manik. Kanske någon har gjort en mod, vad vet jag. Det skulle jag vilja ha, för jag tycker att den där, alltså det ser inte realistiskt ut. Och sen så, vilken familj har en jättestor teleskop? Alltså okej, okay, man kan väl ha ett rymdcentra då. Men normala människor äger ett vanligt teleskop som man kanske kan titta ut genom fönstret. Som vi har haft i Sims 4, Sims 2 till exempel. Sims 3, kommer inte ihåg. Hade antagligen det. Och just det. Folk bara, save the toddler, för han var, eller hon, jag kommer inte ihåg. Han tror jag, var helt röd. Och när man har spelat ett tag så vet man ju att om det är rött på toddlern så kan det vara för att den är arg för att den inte har fått äta. Och om toddlern inte får äta så blir man av med den. Helt plötsligt har det whisked away och det går inte att få tillbaka den. Om man inte har MC Command Center, för då blir den adopterad av en annan familj. Så det är bra. Så här kan man se att hon har ju liksom som ett jobb som scout. Och så har hon blivit liksom promoted nu, liksom befordrad till Griffin Scout. Lita has been promoted to Griffin Scout. She has also received the following bonus. Scouting manual. En manual. Jag antar att hon har fått en bok. Den kommer hon läsa. Nu, hon har ingen semester från det här. Men kolla, de behöver gå på scoutmöten. På söndagar och lördagar så går de 2-4 på scoutmöten. Det tycker jag är tråkigt. Faktiskt. För det är då de är lediga. Då kan de åka, då kan de ju göra saker. Man vill ju göra det med dem. Mod please. Ah, ja. Sen blev det harvest fest. Kolla på henne. Oh, i alla fall. Oh, de här gnomesen. De var faktiskt helt farliga. Va? Så att, man kan ju ha det som en tradition. Gnomes. Och jag antar att det, att i förra videon så sa jag någonting om att undra om det kommer spöken ifall man sätter liksom spirit thing som tradition. Och då tänkte jag på att de här gnomesen, om man sätter det som tradition, jag vet inte om man behöver köpa de här, antagligen behöver man det. Här är det 3 gnomes och de var så här, skynda er och ställ alla våra simmar här nära. Och jag bara, varför då? Och så kunde man appease gnome, så kunde man ge dem trevliga saker. Så, och då blev de glada och så kunde man få saker tillbaka från dem, verkade det som, typ. Och de blev lyckliga och fick så här ringar ovanpå. Men sen
kunde man ta kick gnome. So the tradition is to give gifts to gnomes. Hmm, seems nice, but Esteban would much rather kick a gnome and take the treasures hidden inside. What fun! Be careful though, the sacred order of the gnomes doesn't take too kindly to that. Och let me tell you, they didn't. För då sparkade han på den. Och då blev, alltså, jag vet inte om de här kom, alltså spånade och blev så. För de hade ju bara tre alldeles nyss, nu är det liksom fem stycken här. Men det var i alla fall gnomes. Och man har en viss tid på sig, så måste man sparka alla de här nu då, när man har sparkat dem, så att de blir liksom pile of rubble. För efter ett tag, då flyttar de på sig och då måste man börja om. Och de åkte runt här och tog sönder saker. Det var så här, åh nej, åh nej, åh nej. Så var de tvungna att sparka till. Här har de sparkat tre stycken, fyra. Och det är två kvar. Så de hade plötsligt sex stycken. Så jag undrar om de blir... Nej, det är tre kvar. Ah. Så de var tvungna att springa runt och sparka på de här. Och det var svårt. Tydligen. Om man inte pausar så är det jätteknepigt. Men han pausade så att han styrade simmarna att sparka på dem. Och det måste man göra, känner jag. Mitt kaffe är slut! Åh nej, jag vet inte vad som händer om man misslyckas med det här. Typ, de trashar väl hela huset, men jag undrar om det någonsin tar slut om man inte sparkar på dem. Kanske när högtiden är slut? Ja, vi vet inte. Men det var folk som skrev så här i chatten att kommer ni vilja göra det här mer än typ en eller två gånger i spelet? Det är ju sådär, alltså det är roligt första gången det händer, men sen så blir man så här, ja men jag vet hur det funkar. Jag vet inte. Kanske. Vi får väl se, kan jag bara säga. För storytelling, ja, vet inte. Alltså för jag spelar ju in videos för Annikas serie. Men när jag spelar för mig själv så då spelar jag ju inte in video såklart, utan då tar jag kort, du vet, ni vet när man trycker se. Och sen så laddar jag upp bilderna på storybook.se och skriver lite till dem om jag orkar. Och på så sätt så får jag liksom så här en sens av vad det är som har hänt. Och jag vet inte hur ni gör. Ni kanske bara spelar och kommer ihåg vad som har hänt. Jag har dåligt minne så att jag känner att jag behöver göra så här. Och jag vet inte, jag har lite svårt att få in det här i mina stories. Jag vet inte. Som sagt, vi får se. Det är kul att de har gjort det. Det är bara en av massor med grejer som de har gjort. Så, alltså när man tar bilder och skriver stories, då kan man vara väldigt kreativ. Vissa interaktioner och sådär kan se helt annorlunda ut när du bara tar en bild mitt i och så skriver någonting till. Så att det kanske. Sen började de... Vad är det här? Det här är vad jag la upp på Instagram. I was... excited. Så, men det här var allt jag tänkte prata om i denna video. Så. Nästa video blir det vinter och det blir jul. Winterfest. Så ni får ha det så bra så länge. Hejdå!